I denna videon så tänkte jag prata lite grann om hur jag jobbar med GitHub och mina repositories och förklara lite mina tankar och funderingar om just GitHub som kanske kan hjälpa er att förstå det bättre. Det kan vara jobbigt när man är ny till det. Så jag börjar med att gå till github.com och sen gå in på mina repositories här. Och i det här fallet så väljer jag ett av mina repositories, till exempel detta som heter PLO här, Programmer's Little Helper. Så detta är ett litet projekt jag jobbade med som är ett litet plugin till en kodeditor. Och detta har jag all kod till det här projektet har jag sparat på i detta biblioteket eller detta repositoriet som heter PLH. Och nu när jag jobbar med Git så kan jag använda de här kommandona för att klona det här repositoriet till min dator. Normalt sett så arbetar jag faktiskt med ett program som heter GitHub Desktop. Och GitHub Desktop, det är ett separat program som tillåter en att arbeta med Git och GitHub lite mer visuellt kan man säga. Så jag laddar hem denna editorn och installerar den. Och det första den vill är ju såklart att den vill kunna signa in på mitt konto. Så jag trycker sign in. Här trycker jag på allow och sen open. Så känner den till att ja, detta är det här är kontot jag vill ha. Sen trycker jag på finish. Och här kan jag också nu se samma repositories som jag såg när jag var inne på GitHub i webbläsaren kan jag nu se här i detta programmet. Om jag nu trycker på någonting, till exempel då PLH som var det här projektet som jag ville köra, då kan jag kan ta här Clone a repository from the internet och sedan så kan jag gå till PLH och då kan jag också se att nu kommer den här att spara mitt repository på den här sökvägen. Och nu när jag trycker på clone, det som egentligen körs, det är det här git-clone-kommandot med den här adressen. Och nu så då så klonas detta projektet till min hårddisk. Så om jag tittar här på File Explorer och jag går under Documents så har jag nu fått en ny mapp som heter GitHub. Och det får jag på grund av att jag använder den här GitHub Desktop. Och inuti den mappen så har jag nu någonting som heter PLH. Och inuti den mappen så har jag alla mina filer till det här repositoriet. Det fina med den här GitHub Desktop-programmet, det är att om jag nu gör någon förändring med filerna här i, så kommer detta programmet att känna av de förändringarna och man kommer automatiskt bli anvisad att göra en commit och en push. Jag gillar att arbeta med detta, men jag tror samtidigt det är väldigt viktigt att veta hur man jobbar med kommandoprompten också. Det ena ersätter inte det andra, för det finns väldigt många kraftfulla kommandon som man kan använda i kommandotolken. Det finns också en cheat, alltså en fuskblankett som man kan hitta på den här adressen med väldigt många sådana här kommando. Och vissa av de här kommandona de är väldigt starka. Så de här kommandona de kan man också använda i en editor som den här. Och vissa av dem känner vi igen, till exempel de här git-config setup eller git-init. Git-clone finns säkert här någonstans också. Ser jag inte den, men vi har git pull, där har vi git clone precis. Så den här kan vara bra att titta lite på. Det är väldigt användbara kommandon, så desto mer man känner till, desto mer kan man göra. Men för det här exemplet så tänkte jag använda mig av det här GitHub Desktop.
Så det fina med GitHub Desktop är att nu så kan jag se här uppe vilket repository som jag har klonat till min dator. Och jag kan ju ha flera repositorier här. Om jag trycker på Show in Explorer så kommer jag direkt till mappen som innehåller de här filerna. Och jag kan se sökvägen. Jag kan också gå till den genom den här editorn. Så kan jag direkt gå till mitt repository på GitHub. Yes, men det jag tänkte visa nu att om jag gör en förändring här i den här mappen. Låt oss säga till exempel att jag går in här i själva main-mappen. Och, eller jag kan till och med vara här. Jag kanske skapar ett nytt dokument här. Så jag skapar ett nytt textdokument som jag döper till Hej på dig. Och inuti det här textmeddelandet så skriver jag test. Och sen sparar jag. Nu när jag går tillbaks till GitHub Desktop. Då känner den automatiskt till att okej, du har gjort en förändring här på en av filerna. Och detta är förändringen som du har gjort. Nu vill denna att man ska göra en commit direkt. Och ibland om man vill att man ska uppdatera, man kanske har gjort en uppdatering men det dyker inte upp här, då kan man trycka på fetch så hämtar den och tittar på filerna som finns i den här mappen. Men nu då så vill den att jag ska göra en commit och då kan det här vara ett test. Och jag gillar att börja med description för att man ska skriva, när man skriver commit så ska man skriva logiska commit som har bra namn som förklarar vad de är för någonting. Och det kan ibland vara svårt att komma på bra sådana namn. Men om man börjar med description, till exempel att här har jag en fil som jag använder för att visa elever eller intresserade hur Git fungerar. Då så kan efter jag nu ska skriva commit-meddelandet, det är mycket lättare att skriva commit-meddelandet efter jag har skrivit en beskrivning. Så nu så är det som instruktionsfil. Commit. Ja. Om jag nu då trycker på commit to main. Då försvinner changen här. Och om jag tittar på history här. Så kan jag se att det har lagts till en commit här i min history. Och historyn innehåller alla förändringar som jag gjort till det här projektet. Och man kan följa varenda sån här commit som jag gjort. Och en commit kan man säga som en save. Fast det är mer än en save. För att när man sparar med såna här commits så sparar man det också i en historik som man kan gå bak i tiden och förändra. Som jag pratade lite om i förra videon. Nu kan vi se att på den här senaste committen som jag gjorde så har jag en liten pil upp. Vilket innebär att den här är än så länge inte upppushad på mitt repository här på mitt GitHub. Och det kan jag se genom att ta, jag tror, pull request, nej. Jag kan titta på, vad hittar jag historien här nu då? Branches, på branches kanske. Då har vi main. Just det, vänta, man skulle gå till... Ja, där. Här ser jag en historik precis med commits som har skett på den här branchen som heter main. Den här committen som heter instruktionsfil, den ser vi inte här än så länge. För jag har än så länge inte pushat denna, så nu behöver jag pusha denna. Och nu om jag går hit och jag refreshar denna sidan. Nu så kan jag se att nu har det här sparats också på min GitHub. Och det fina med detta är att det kan vara lite läskigt att jobba med GitHub. Men så länge man har pushat upp sina förändringar på GitHub, då är de sparade. Så det innebär att om jag trycker här nu på mitt projekt som heter Show in Explorer. Och så låter säga att jag
kastar de här filerna och jag går in här och så kastar jag de här filerna till exempel. Då kommer detta också att vara förändringar som vi kan se här. 115 changes har jag fått här. Och jag kan pusha de här förändringarna också att jag har kastat en massa filer. Men det fina här också är att jag kan ta alla de här förändringarna, discarda alla de changesen. Och nu så skulle jag skulle kunna hämta hem de här filerna till mitt projekt. Men jag kan visa det också genom att ta hela mitt projekt och egentligen kasta hela projektet. Nu har jag ingenting kvar här. Så om jag går hit nu så får jag ett error att den kan inte längre ens hitta mitt projekt för jag kastade ju det. Då kan jag trycka på clone again. Och nu laddas alla filerna ner ifrån mitt GitHub. Likaså den senaste ändringen som jag gjorde. Så det jag ville säga med det här är att man behöver inte vara rädd för att ta sönder eller förlora sitt arbete om man arbetar lite systematiskt och vet att man har pushat upp det till GitHub. Så nu om jag trycker här på history till exempel så ser jag vilken commit det var. Om jag går på changes, show in explorer, så kan jag se att den här filen som heter hej på dig, den finns kvar. Trots att jag precis kastade det för att jag har ju pushat upp det på mitt repository. Så yes, detta var den här videon där jag ville visa lite vad om det här verktyget GitHub Desktop och förklara just att GitHub och Git, det är som att spara sina filer, men man sparar dem till molnet och också att de här filerna är säkra även om en dator skulle försvinna till exempel. Och sen så har man också fördelen att de andra användarna som är kopplade till de här projekten kan nu också se de här förändringarna som jag har pushat. Om jag då pushar till exempel till main-branschen som i det här fallet. Så GitHub Desktop. Tack så mycket. Hej.